Jag vet inte hur ni känner just nu vad gäller läget i Europa. Själv brukar jag tänka så här när det är oroligheter att ah, det löser sig, politikerna ordnar det här på något sätt. Men, men just nu så känner jag faktiskt inte så. Det känns som att det kan gå lite hur som. Om man är orolig för sina barn, kommer de att få uppleva krig i närtid och så? Jag tror många av er känner likadant. Därför säger jag välkommen till detta utrikesminister Carl Bildt. Trevligt. Tackar, det det här. Tackar. Det finns det här. Ja... Så känner jag nu, alltså att ja. man inte riktigt vet var det liksom lutar och barkar hän. Jag brukar hitta en trygghet på något sätt att det brukar lösa sig. Sådär. Förstår du? vad jag menar? jag Ja, jag förstår precis vad du menar. och du ja. har dessutom rätt. Att det brukar lösa sig. Ja. Men det som är väldigt annorlunda nu... Det är, alltså det är ju närmast en perfekt storm. Vi, vi har terrorfrågan, vi har ett som liksom är sammanbrott, vi har en säkerhetspolitisk utmaning med Ryssland vi har hanteringen av flyktingkrisen internt. Det är väldigt mycket på en gång. Mm. Som, och så har vi den brittiska frågan, som man ska glömma i det här sammanhanget, mm. som är kanske den långsiktigt allvarligaste frågan för den europeiska sammanhållningen och om förmågan, de vill stanna kvar eller, inte, stanna kvar eller inte, och den förhandlingen. Så mm. det är väldigt mycket på en gång, ja. Mm. Men så tänker jag också så här, är det så att vi historiskt har gått igenom minst lika allvarligt, det har vi ju såklart med världskrig ja, har, och så, men jag tänkte att vi då har tänkt likadant då på något sätt? Att, ja, ja. Så, så tror jag i och för sig att det är. Det gäller att behålla perspektivet. Och jag tror alltså det som gör att jag tror att det här kommer att lösa sig, det innebär inte att jag tror att det är någon snabb eller enkel lösning, för det är väldigt mycket på en gång, det är att alla Europas statsministrar och regeringschefer, när de sitter och tittar på problemen, så säger de, det här kan jag inte lösa själv. Nej. Det här är för mycket för Sverige, det är för mycket för Frankrike, det är för mycket för Italien, det är för mycket för Polen. Vi måste åka till Bryssel och så försöker vi göra en kompromiss av de Det är plågsamt och besvärligt och bökigt på alla möjliga sätt. Men vi, alla våra länder är för små för att klara de här problemen och då måste vi komma samman. Men att man kan säga sluttit... att Krisen driver oss samman på ett eller annat sätt, svårt som det kan vara. ibland. Du har själv suttit på massa av såna möten när mm. du var i regeringsställning. Så att säga. Alltså, är inte alltid kompromissviljan så stor, eller att, att man ska liksom enas? på något sätt? Alltså, det är ofta, ifall du tittar på mönstret, om man nu överdriver det hela eller förenklar det, mm. så är det när, när du har en ny kris som uppkommer i Europa och en kris som ligger liksom utanför ramverket. Du har sånt som vi har fördraget, säger det här ska institutionerna och kommissionen och så vidare. Då fungerar det i allmänhet. Då hör vi inte talas om det. Då fungerar det. Men sen är det någonting alldeles nytt. Flyktingkrisen eller Ryssland eller vad det nu är. Det hade vi inte förutsett. Ja, då åker man till Bryssel och så försöker man åstadkomma en kompromiss och det lyckas i allmänhet i hälften. Och så blir det ett nytt möte och då lyckas man till hälften. Och så blir det ett nytt möte och så lyckas man till hälften. Summan av det där blir ofta att vi lyckas att hantera krisen. Mm. Tänk tillbaka på, det rörde kanske inte Sverige så mycket men vi hade tre eller fyra år som nästan dominerades av eurokrisen. Mm. Det var det ena krismötet efter det andra. Idag hör vi inte talas om detta. Nej, det finns väl det hopp innebär på det inte att man har löst liksom. alla problem. Ja, men, eh. men jag tänker då, du är en av de största EU-vännerna jag vet i alla fall i, i Sverige på något sätt. Mm. Alltså, och, men just nu då när grundpelarna Sverige och kanske rasar, vem vet, och, och vi stänger gränser, vi kan inte enas om att hjälpa flyktingar och så vidare. Då, du måste vara ganska besviken på EU-samarbetet EU just Nej, nu. Nej, jag ser ju nödvändigheten av det även mer. Alltså jag, jag noterade, jag, hade, jag såg Jonas Sjöstedt som ju ett parti som vill att vi ska gå ur EU. Han sa nu måste EU hinna hitta en lösning. Alltså vi har en situation där alla inser att vi måste ha gemensamma lösningar. Sen kan man tycka att det här fungerar dåligt och att medlemsstaterna inte lever upp till sina förpliktelser, vilket är ett av problemen vi har, eller att man inte lyckas med en perfekt kompromiss från svensk utgångspunkt på det första mötet. Allt detta är sant. Va? Men ännu mer sant är att vi är för små för att klara de här problemen ensamma. Mm. Men just när nu klarar en... inte EU det, verkar det som, att man inte kan enas. helt enkelt. Länderna Man kan inte har enats om rätt mycket, men inte om allt. Va? Och jag till exempel vi... om att ta emot flyktingar. Då. Vissa tar inte emot någonting. Vissa tar inte emot någonting Nej. och andra tar emot mycket. Det har ju varit nationella beslut, det där mm. är ju inte EU-politik. Mm. Alltså, vi ska inte glömma det att vi har ju Sverige, när vi har fattat beslut om att ha en av de mest liberala, kanske inte invandrings, men flykting inställningarna i Europa, kanske en av de mest liberala i världen. Det är ett beslut som vi har fattat i Sverige, efter eget övervägande. And och det har inte EU haft med att göra. Andra länder har fattat andra typer av beslut. Nu ska vi försöka harmonisera detta mellan de olika europeiska länderna. Jag tror att skulle vi sitta här om två år så kommer vi nog att se att man har nog lyckats med det någorlunda. Men det är en, eh, Titta på hur kontroversiella de här frågorna har varit inom Sverige. Ja, men det jag klart, tänkte alltså, Id-kontroller och allt vad det är. Nu, sånt, hade det eh, lagts fram för fyra månader sedan så hade man ju trott att det var ett främlingsväntligt parti. som hade lagt fram det. Idag är det de stora etablerade partierna, Moderater, Socialdemokrater, som föreslår de här de sakerna. Jo, men du kan ju också säga att ju detta är om vi tittar på det med Europaperspektivet. Detta är sånt som var beslutat att det skulle ske, men det har inte skett. När flyktingar kommer till Europa så ska de ju registreras. Det har inte skett. För det är ett antal länder som... är... Det kan du säga, om du ska vara hygglig mot dem att det har kommit så pass många så de har inte klarat av det. Andra har kanske inte levt upp till sina skyldigheter. Vi hade inte kontroll på... Till Ta i början av den här krisen när Ungern började kontrollera sina gränser. Felet var ju att Ungern inte kontrollerade sina gränser tidigare. Det är klart att För att ha den här friheten att röra sig inom Europa som jag tycker så oerhört viktigt så måste vi ha den här yttre gränskontrollen. Den hade vi inte. riktigt. Nu måste vi skaffa oss den. Du menar att det är inte är EUs fel, då att det är så utan det är enskilda ländernas fel? Då. Men då Ibland jag... är det så. Men, och, alltså, EU är ju säga, EU är absolut ingenting. EU är ju kombinationen av mm. vad vi europeer genom våra valda företrädare mm. det kan vara Europaparlamentet eller våra regeringar beslutar om. Och det kan vara det som i Sveriges riksdag. Ibland fattar de kloka beslut, ibland fattar de mindre kloka. beslut. Jag läste en intervju med dig i veckan där du sa att det var bisarrt av, av regeringen Löfven då att skylla på EU. Som, eller du menar att man gör det, då, att inte alla tar sitt ansvar. Då. Istället måste man kolla politikerna hemma hemma. Men det är väl precis det de gör nu när man skärper krav och så vidare? Då, men då jag, ja, det, det gör man i och för sig. Men då menar jag framför allt att vi, det är klart att vi har ett betydande problem i Sverige. Så att vi har en kombination av en mycket liberal flyktingpolitik och ett, en, en integrationspolitik som fungerar sämre än i många andra länder. Det har att göra med strukturen i det svenska samhället. Det innebär att Vi bygger inte bostäder tillräckligt och de är för dyra. Vi har regleringar på arbetsmarknaden som gör att vi inte får in dem i, i arbete. Det måste vi själva sortera ut, och det måste vi sortera ut. Och där ställs det rätt stora krav på det svenska samhället nu att ta de nödvändiga politiska besluten för att göra att de människor som kommer till oss, och det är många och det är långsiktigt en tillgång för vårt samhälle men det förutsätter att de kommer in i samhället mm. och det kräver politiska förändringar. det kan vi inte... Det är inte Bryssel, det är Stockholm som måste fatta beslut. Jag hörde att Moderaterna, partiet som du representerat i många år de hade en träff i veckan om flyktingpolitiken och de var väldigt kritiska mot faktiskt vad ni gjorde när ni satt i regeringen, att man då borde ha drivit en hårdare linje i invandringspolitiken tidigare sa de, att det inte gjorde det. och, och så, Då kunde vi ju suttit kvar, sa Tobias Tobé. Ja, med lite perspektiv, är du nöjd när ni skötte det då? Alltså det hade, jag tror att det hade varit bättre under den föregående mandatperioden och i mandatperioden innan dess, som vi hade haft moderat majoritet i riksdagen. Det hade vi ju inte. Utan den här politiken har ju formats i ett samspel mellan ett stort antal olika partier, både allianspartier och partierna utanför. Hade det varit moderat majoritet i riksdagen tror jag politiken hade politiken sett något annorlunda ut. Men det... Hade det varit tuffare politik då mot invandring? och flyktingpolitik? Inte mot in... Invandring hade vi nog varit liberalare. Alltså vi har ju liberaliserat invandringspolitiken. Mm. Alltså människor som vill komma till Sverige och arbeta här. Svenska företag behöver detta. Vi mm. behöver det. Av olika skäl. Flyktingpolitiken, ja, det hade det kanske varit en del av bestämmelserna, det hade förmodligen varit lite tuffare. Det tror jag. Men du, vi har ju grannländer också. Vi har ju då, ska ju då införa id-kontroller och så från och med nästa år, då, i början på nästa år. Men Danmark, ja. nu har man beslutat om att man ska kunna beslagta asylsökandes värdesaker. Man får ha klocka och vigselring och telefoner och så vidare. Men, men sen kan, man ta, kan danska polisen ta det, sälja det, och få finansiera asylpolitiken. Vad, vad säger du om sådana saker? Jag kan inte detaljerna i det Nej. hela, men jag kan i och för sig föreställa mig att om människor kommer och har betydande tillgångar med sig, så är det väl rimligt att de betalar för sig på ett eller annat sätt. Men och så kan det väl vara i Sverige också, misstänker jag, på ett eller annat sätt, även om de sker på ett annat sätt. Men det kanske man gör om man bör jobba och betala skatt och så vidare? Absolut, men ja. det är ju problemet i Sverige att det tar ju, om vi tittar på, om vi tittar på hur det har varit i Sverige under de senaste 10-15 åren, så tar det ju snitt Alltså, statistiskt sett så tar det mellan sju och åtta år innan 50 får arbete. Och det är ett jätteproblem för det svenska samhället. Vi kommer inte att klara detta om vi inte förändrar bostadspolitik och förändrar arbetsmarknadspolitik. För att Risken är ju att vi får något slags subproletariat om tio år om vi inte gör de förändringarna. Och där, är, där måste vi göra mera. Även om man nu säger att, alltså jag tittade på siffrorna, hur många som kommer nu, och det har ju gått ner rätt dramatiskt. Mm. Det, är, det är cirka en tredjedel från vad det var i höstas. Men det är i alla fall mer än vad vi tog när vi fick in som mest under Balkankrisen. Mm. Så vi har ju fortfarande en rätt liberal inställning och de måste ges möjlighet i det svenska samhället. Det är bra för dem, det är bra för oss, men där görs det alldeles för lite just nu. Ja, det är många tankar just nu för hur det här ska lösas. Vi får se om, om politikerna lyckas lösa det den här gången. En helt annan sak, Carl Bildt, bara. jag slog på radion i, i veckan och så kände jag igen din röst. Och det var någon som kallade sig Fabio Diego. Mm. Ska vi lyssna lite på hur det låter? <laughs> <laughs> Diego. Vet ni vad filateli är för någonting? Säkert inte. Men det är faktiskt det där som fanns före e-mail, och sms och chatt. Då skickade man brev med frimärken frankerade kuvert. Det har nästan kommit bort nu för tiden. Men låt mig förklara det krångliga ordet filateli för er. Filateli jo, det är samlandet och studiet av frimärken och kuvert med poststämplar. Själv är jag filatelist ut i fingerspetsarna. Jag samlar och jag studerar frimärken och kuvert med poststämplar. En vansinnigt intressant hobby. Prova själva, så får ni se. Carl Bildt som farbror Julkalendern, i julkalendern. Hur gick det här till? Ja, för gick det till? De frågade mig. <laughs> uh, och jag får rätt många konstiga förfrågningar om att medverka i alla konstiga sammanhang. Det här tyckte jag var kul. Ja. Uh, trevliga människor jobbar med, julkalender, en institution. Uh, kunde man göra en insats? Ja. Jag har ju en ny skådespelarkarriär. Ja, jag har ju men... försökt att sjunga i tv förr. Ja, det, var ju, det, gjort... det var ju ingen succé. Nå, uh, ja, ja, men det, ja. Du bjuder på dig själv i alla fall. Ja, det får man nog säga. Ja. Uh, men det här hoppas jag är lite bättre. Ja. Du, eh, 20 sekunder svar. Är du hoppfull eller är du negativ vad det gäller utvecklingen nu? Jag är bekymrad. Vi lever i en farligare och mer utmanande tid. Det är ingen tvekan om det. Det ställer mycket högre krav på politiken i olika sammanhang. Jag tror i slutändan tror jag att vi klarar av detta, både nationellt och i Europa. Men det är mycket mer utmanande och farligare. och viktigare. Politiken är viktig. Det får bli slutorden. Tack så mycket för att du kom hit, Carl Bildt. Och Tack. God jul när vi Ja god jul ja. sagt säger Fabio Ja. <laughs> Då tackar jag Fabio Di för de orden.